Åh, vad jag ser fel döda. Panikslagna. Allihop. Vi alla visste vad med. Jag såg det. Skit allt. Och nu förbereder vi för vandringen. Hej! Victor, are you excited? I'm so excited, dude. Are you excited? Are you excited? Yeah, I am. Christoph, you excited? Yeah. I'm just taggad. Jag är nervös. Jag är nervös. Och nu är vi framme, nu ser vi trappan här. Men var inte trappan längre bak? Den är helt sjuk alltså. Alltså man kan gå här, men inte, alltså den är avstängd mitt i. Alltså det är, den håller ju på att bygga den. Det var inte mycket klart. Det här är roligt. Du märkte det. Jag ska packa om lite. Så bara... Ja, jag tar med mig en sten. Jag har lagt sig en påse med den här stenen. Superlampen. Nu gör vi oss redo. Jag vet, det är en viktig sak. Jag är inte 18 längre. Jag blev precis 19 för 10 minuter sedan. Ändrar du, Kristoff? Vad säger du? Ska du ändra någonting i din packning? På vikten. Here's my bag. Alltså. Den väger skitmycket. Filma detta för att du ska vandra i. Det här ska jag vandra i. Nej, det ska jag inte. Och så börjar det. Pratungan. Är ni redo för det? Ja. Nu kör vi! Så vi nu ska göra en paus här. Vi är så trötta. Men vi är sjukt högt upp dock. Men det är skönt att bara chilla lite. En brant är som tusan. Just på den här biten. Men snart är inte så brant. Ett steg i taget. Jag tror inte folk förstår hur brant det här är. Hur långt har vi gått? 300 meter. 300 meter har vi. Ja. 3 kilometer till. Vi är redan... Rätt andas. Woho! Nu kör vi. 1, 2,
tre, fyra. Tusen! Fy för brant. Skitkul, eller hur? Linus gör lite efter, men vi kommer. Vi är på väg. Vi tar det lugnt och njuter av naturen, för man ska göra. Det var en fors, riktigt avkopplande. Nu har vi hittat dem igen. Vad har hänt, Viktor? Jag blev ledsen för att ni försvann. Så. Men du och jag är ganska likvärdiga med tyngden. Men du gör ett sjukt bra jobb, du kommer ikapp med. Men här var det rätt lätt, den sista biten. Det var jättelätt. Men första biten, fy för. Ja, ska vi se havet där? Och här är man! Uppe på Trolltungan på ungefär 1000 meter. Lite trött! Vi tänkte ta en paus där borta. Äta lite mat och nånt. Det blir nice! Okej, vad har vi bestämt oss för, killar? Vi ska bada! Woho! Var någonstans? Switching over to GoPro now. Igen. Säger det varje gång. Vad har du gjort, Viktor? Ja. Vatten i örat. Jag känner mig bada. Jag har 3-4 timmar kvar nu. 3-4? Nu har Linus och jag. Men jag är inte trött. Vi väntar ju på Viktor. Ja, ja, men de är så långsamma. Det tar ju sin himla tid för dem. Sen börjar jag tänka på skorna också så de inte hinner med att slitas. Ja. Slits för snabbt liksom, för det går väldigt fort. Du måste göra dina videos också. Ja, videosen är också viktig. Det är dina följare. Ja, precis. Mina noll fans. Det är lite rastlös så sitter jag där gärna sprungit ut. Hur går det, Linus? Man kan se horisonten där borta, klipporna. Typ rakt ner kan jag tro. Dit ska vi hoppa. Där ska vi hoppa. Ska vi ta oss till toppen eller? Det tycker jag. Det är med. 1, 2 och jag går vidare istället. Nu är vi på 10 km höjd. Åkramp. Jag har också fått kramp. Jag spelade en boxen från toppen och ända fram. Jag frågar några, jag frågar varje person. De bara, är vi sin och Lilliga? Ja, yeah, he's 10 minutes over there. Gjorde ni det? Ja. Så väntade du foto på det också, vi fick se bilden. Blev det bra? Ja. Han tog foto och sånt, jag bara, äta, vad vill du? Ja, vi får fortsätta. Planen är att vi ska fortsätta upp. Vidare, 2 timmars vandring till. Chill, brorsa. Hur gick det med dina skor, Viktor? De är plaskvåta för det kommer in snö över kanten. Nu drar vi. Men det är okay. Jag har strumpor till dig om du vill ha. Jag har massa strumpor. Let's go. Är mitt ben redo? Nej, men jag är redo. Är det fikapaus nu? Eller? Är det? Fet utsikt dock. Oh, misty eye of the mountain. Keep watching over. Riktigt sjuk utsikt, Viktor. Men vi fortsätter. Få upp med det. Då kör vi. Trolltungan är här bakom. Typ 50 meter ifrån. Och vi är helt döda. Helt döda. Kom igen, vi kör. Här. Den här. Det blir 8 timmar. Fy vad mycket energi jag fick. Helt sjukt. Jag kan springa.
här är det. Dan. Är du glad? Jag vet inte. Hur känns? Jag tror jag kan ha satt synvillor. Men. Alltså jag, mina ögon är säkra. Baby. Jag tror det. Nej. Att man tycker att det är så fantastiskt för att man har gått så sjukt långt. Så att man är typ helt groggy. Så det här är det mest fantastiska man någonsin har sett. Det här är det mest fantastiska som man faktiskt har sett. Kolla utsikt. Helt otroligt. Jag är så chilling att det är trolltunga. Då går vi ner då. Victor. Never appeal to me. Alltså den utsikten är sjuk. Det känns som att man typ på fallskärmshoppning eller någonting. Are nothing at all. Så shit. Det är ganska nice. Efter 8 timmars vandring med en 20 kilos bag. Jag känner mig ganska... Oh. Det är helt stört. Det är helt stört. Det är helt stört alltså. Detta är accomplishment, känner jag. Det känns som man ska ramla. Åh, jag kramp i ryggen. Det var coolt alltså. Wow. Eller vad säger ni? Ekar i hela Norge när jag sjunger här. Det pirrar rejält när man går där. Det är folk som sitter där på kanten och det tänker inte jag göra. Shit, alltså, det känns som det är typ så fritt fall eller något. Ja, nu är truppen samlad. Är ni nöjda? Nej, jag måste, vi måste ha mat. Nu har vi bestämt oss för att sätta ner tälten här. På detta ställe. Alla är helt slut. Speciellt Victor som håller på att skita ner sig. Ja. Det blir rätt fett att vakna upp till det här. Det kan jag tänka mig göra varje dag. Av vatten. Aj då, stackare. Läckte in. Ja, alltså det jag i snön så läckte in matta på sidorna. Nu tar jag en paus här och gör lite mat. Sen så tänder vi han. Del 2, sätt på den. Klicka på han. Men vad ska jag äta? Vaniljsåsen ska jag definitivt äta. Ska jag blanda det med Ica-bönor. Och lite majskorn. Hur går det för dig Linus? Det går bra. Och gör du kaffe? Det är ganska nice utsikt ändå. Här bakom har vi ett fett berg. Och här har vi mig. Här har vi ett till berg. Mer berg. Mer berg. Tillbaka till början igen. Victor? Ja? Har du kul? Ja, mina fötter är kalla. Varför då? Min snö, min sko. Snö? Ja, det är snö. Här uppe i slutet av juli. Kan man faktiskt se här. Ser ni det? Isigt kallt här. Men just det, jag ska göra mat. Back to mat. Back to food. Så där, nu har jag lagat lite mat. Till mig och Victor. Och alla andra som vill ha. För det är så sjukt mycket mat. Det är... vad har jag lagt i? Jag har lagt i majs. Makaroner. Baked beans. Och sen några tärningar. Och... Kolla den här, du vet. Jag har också sådana. Asbra är de. Vad ska du laga? Gud, jag ska kolla vilka som ser godast ut. Chili con carne. Chili con carne. Det är mycket vatten. Pasta bolognese. Eller... 5 deciliter vatten. Här räcker bara till en måltid. Vilket vatten ska man ha? Alltså fy vad jag ska äta. Jag ska äta som aldrig jag någonsin har gjort förr. Jag ska äta upp allting. Allt. Vaniljsås. Den här gasen här och allt. Alltså jag ska, alltså jag har inte ätit något på hela dagen. Nej, inte känns som den värsta häxkryddan här. 3,75. Nu blir det grejer. Efter allt blir det vaniljsås. Vad gott. Lite fruity cocktail. Bara till mig. Man börjar nästan gråta. Fantastiskt gott det. När man tappar den. Mm. Härligt. Och så var det natt. Eller i alla fall vi är trötta. Vad gör du, Victor? Fryser. Var?
det är bra här. Nu vill jag ukulele. Nice. Jag kan inte sova, jag måste ut. Jag måste. Det ligger så många. Du, det här blir blött. Det är det. Jag måste tillbaka. Jag måste tillbaka, Victor. Det regnar det. Nej, men det är blött på marken. Oh. Lycka till! Vill du inte komma och spela kort i mitt tält allihop? Det är som att alla sitter här. Det går väl? Lilla tält. Det är ganska mysigt ändå. Jag har en liten lampa här. Så kan jag sitta igång. En lilla ukulele. Nej, nu måste jag in.